Jag anser mig också relativt klar för kamp. Så då kör vi igång. Fan, jag vill, just det. Jag vill ju testa min andra lista. Egentligen. Du kommer ha gott om tid idag att testa olika listor. Jag ville testa effektiviteten av ett sovjetiskt stridsplan, SU-24. Okej. Okay. Den bär 250 kilos bomber, men den har 30 stycken. Jag är faktiskt lite glad just nu över att du inte vill testa den. Jag tänkte liksom såhär, den skulle ju för sig kunna vara både otroligt ineffektiv och otroligt effektiv. Fast det beror dels på bomberna och suppression rating. Ja. Så det kan gå på ett ut alltså. Ja, den har ju inte så bra liksom faktiskt Alltså antalet bomber spelar ingen roll om allt du får är ett gäng stanna stridsvagnar liksom. Det är ju dessvärre så enkelt. 250 kilo bomber är ju inte särskilt stor och effektiv och läskig. Nej, det... Jag var mer intresserad av liksom om de 250 kilo bomberna är tillräckligt för att driva ut för nästan 30 stycken är ganska mycket sprängmedel totalt. Jo, det kan faktiskt hålla med om. Så det kanske skulle gå att bekämpa... Jag insåg förresten hur jäkla lite poäng vi startar med, men vi får försöka överleva den detaljen. Och... Jag vet, det löser sig i slutändan. Ja, det får vi se. Vi har order från överste Henriksson. Fram och förstör samtliga jugoslaviska styrkor i området. Varför då? Därför att vi fått order. Och order är till för att följas. Ah, den gamla hedliga, det följde bara ord. Ursäkta mig, men vilka här är det som begår krigsbrott på en daglig basis av oss två? Nu tycker jag att det är väldigt dämmande här. Jag menar, det första du gör i den här matchen är att skicka artilleri mot civila byggnader. Jag vill bara ha det sagt. Jag tänker bara hävda att du bara är avundsjuk. Trängen står till ert förfogande. Väntar på nya order. Utmärkt. Vi har säkrat en främre position. Mina vagnar har också börjat simma av någon konstig anledning, trots att jag inte har bett dem att göra det. Lidestiber skjuter oss! Ja, vi har en tendens att göra det. Vi skjuter först och frågar sen. Varningsskotten sköt vi i torsdags. Förstår.
seguro, comandante. Och sen någonting om vad jag tror är... Jag vet inte, men det är på jugoslaviska, så det är antagligen hemskt. Det låter som en korrekt bedömning av läget. Jugoslavien är en mysig liten plats. Solen. Det finns en plats på jorden där solen aldrig ler. Den platsen heter Boden. Dit vill jag aldrig mer. Jag vet inte om det är den korrekta melodin, men den passar. Den gör det. Jag är faktiskt osäker själv. Jag har bara sett den i textform, så jag har ingen aning om huruvida jag har... Oh crap! Fienden har massor av saker här. Varför har fienden massor av saker här? Påbörja operation Bollebank. Fan vad mycket T-55-or han helt plötsligt hade i området. Jag gillar också att vårt flyg mer eller mindre tog ut varandras markstyrkor. Det var lite passande. Oh. Jag hade faktiskt fått... Jag tappade 2 T-55 år på det där, din lilla skurk. Det är alltså, du får väl skylla på att FN Headquarters bestämde sig för att släppa luftvärn, eller släppa luftunderstödet istället för att bara förbjuda som vanligt. Jag hörde det sägas någonstans att man tillät mer eller mindre ett stridsvagnsanfall som kunde riva upp fronten för vilken av parterna som helst, men att ge lite flygunderstöd under konflikten, det ansågs kontroversiellt. Det känns rätt logiskt ändå. Problemet var ju bara det att serberna visste om det. Och man var beroende av serberna för att få in de danska stridsvagnarna. Serberna var inte så glada över att överhuvudtaget plocka in danska stridsvagnar. Kan du tänka dig? Jag kan hålla med. Jag skulle inte heller vara så glad om något danska. För att inte tala om att stora delar av Nordbat satt fast i olika delar av... Alltså, det finns en helt fantastisk bok, ett halvt år, ett helt liv, som delvis berättar några av de lite mera fantastiska delarna av den nordiska delen i konflikten. Och mycket av det är liksom absurda saker. Som att man faktiskt... Alltså, det kunde komma ett pansarregemente med stridsfordon och allt till en bro. Där står en jävel och några killar med AK-47. Om de inte godkänner vad som är på så får ingenting passera. Han kallades King of a Bridge av en anledning. Och jag tror att jag kommer behöva någonting för att... Du, jag tycker inte om de där helikoptrarna du nosar med där. Ja, det där var kanske lite av en missräkning då. Men sköt du ner ett av mina flygplan nu? Det var elakt av dig. Jag har inget annat val än att söka gruvlig hämnd.
Nu jobbar vi direkt efter filmen. Det var också en rätt jobbig direktträff. Fint litet stalemate vi hamnat i här alltså. Mm. Dessvärre så glömde jag, hade jag helt glömt bort att den här kartan är mer eller mindre perfekt för just stalemates. Så. Han får gärna skylla på mig för det. Jag ser att det... Ser lite samma båt. Staten och kapitalet. Precis. Vi rullar, för vi är på väg till fronten. Eller nej, det är vi inte alls, det kommer jag på. Vi tar semester. Vi står dank. Helt enkelt. Det är bäst så. Varför ska vi bemöda oss med den här konflikten? Vi kan bara gömma oss i våra kamper istället. Vi låter det som en bättre idé. Ja. Vi gör ju det. Det låter mysigt. Bara för att det är det. Lustigt, jag var helt övertygad om att där kom den. Jag hade tänkt att säga att jag var övertygad om att han hade gömt massor av luftvärn i närheten. Och döm om min förvåning där. Hallå där! Det där kan... Det där är bara elakt, din you cheeky bastard! Jag tror inte jag såg det där! Du kan försöka distrahera mig med dina T-55 kanonmat hur mycket du vill. Men så lätt ska vi inte ha det. Säger farbror det? Farbror säger det. Som tur är har farbror också tagit med sig ett fint medel för att... övertala han att överge sina modiska och felaktiga planer. Det säger jag. G4. Jag plockade in några gamla vänner. Ditt lilla raketflyg där kommer inte i tid. Nej, jag märkte det. Titta, det är vi! Artilleri! Han har eget litet flygare. Nej, inte flygare. Någonting som skjuter flygare, så var det. Aj, det där gjorde ont. Det är jättebra. Du låter inte så övertygad om att ditt anfall går jättebra. Men det är kanske bara jag det. Allting är väl...
Jag vet att hans lilla anfall består av mer eller mindre kasta bort enheter, men det innebär inte att jag har för avsikt att bara låta det vara. Vilket är rätt så förståeligt. Långt och mycket. Visst är det. Aj. Jag verkar ha tappat bort farbror. Nej, det är precis det. Alltså herregud, de där infanteristerna i försvarsställning är smått fantastiska. Visst är de? Ja, jag är mycket förtjust. M8 Greyhounds. Ja. De ska vi nog kunna hantera, tror jag. Åh, så sött. Han kommer in med sina NJ-22 och jävligt mycket flyg! Jag hann inte fram riktigt i tid. Operation Bollebank är härmed igång. De där infanteristerna, men de kör vi ju bara över. Och det där luftvärnet, det hanterar vi på vårt sätt. Så där, det här ska nog få dig att veta ut. Och misslyckas det med att få dig att veta ut, så gör det faktiskt inte så mycket. Framförallt inte eftersom du nu, från och med nu, har värre problem. Redo att ge dem. Mm-hmm.
är bråttom. Norrlandsjägare? Japp! HSP 58 och AK4-or. Högst otrevliga enheter att möta. Ja. Där är Nassams. Det är norrmännens luftvärn. Det är AMRAM-robotar. Dessutom, allt det där flyget du precis kallade in. Det var väldigt, väldigt oeffektivt. Är jag rädd. Jag misstänkte det. Men vad gör jag? Har lärt mig att flytta mina infanterister när någonting som ser ut som napalm är på väg in. Vad betyder bollebanken? Nu sa en av mina infanterister ute. Bollebank är ett danskt ord som betyder raggarslagsmål. När man skulle sätta in några danska stridsvagnar mot en serbisk pluton stridsvagnar så döpte man just operationen till bollebank. Men jag har för mig att den benämningen var retroaktiv. Danskarna använde då Leopard 1-stridsvagnar mot T-55-or. Det gick som du kanske kan vänta dig. Några T-55-or bekämpades inte eftersom danskarna kunde med värmestridsmedel avgöra vilka stridsvagnar som hade skjutit och inte. Och FNs regler medgav bara att man sköt på dem som faktiskt hade deltagit. Ditt lilla eldöverfall där ska vi nog se till att ha hanterat snart nog. Ja, det ser jag. Träff i mål. Det finns faktiskt en liten fin historisk felaktighet i det här däcket, förutom att Nordbat i princip inte hade något luftvärn alls vad jag vet. Och det är den lilla detaljen att helikopterenheterna ska egentligen vara norska. Men det fanns inga som jag kunde använda. Således fick det bli danskar. Så du har danska helikopter? Japp.
jag klagar inte riktigt över det, därför att danskarnas helikoptrar är rätt bra. Förutom att danskarna precis sköt sönder mitt egna supply, vilket jag är mindre glad över. Jag hade faktiskt tänkt att använda det där supplyet till någonting vettigt. Jag hade också en liten överdriven känsla över hur mycket jag faktiskt skulle kunna få gjort på en annan punkt, men nåväl. Alltså, mina norrlandsjägare lever fortfarande. Ja, det är för att de möter T.O. Jag vet vad det är de möter, men det är ändå rätt intressant faktiskt. Du möter. Titta! Attackhelikoptrar! Vad mysigt! Vänta. Det krävs inte så mycket mer än 76 mm pjäs för att plocka ner en helikopter. Inte mycket alls. Han låter lite frustrerad. Kan så vara fallet? I sådana fall hade jag tänkt att öka på den frustrationen. Jag saknar visserligen mina AJS 37-or, men dessvärre fanns det inte några sådana där nere som... Man får tag i vad man haver, vilket på grund av ditt luftvärn är allt mindre. Hjärta blöder. Jag tänkte att vi behövde någonting mer än bara norrlandsjägare, så jag tänkte vi skulle plocka in norrmännen också, så fick de vara med. Ja. Alltså, mina norrlandsjägare förtjänar tapperhetsmedalj här alltså. Jajamän. Men fler helikoptrar. Väldigt många fler helikoptrar märker jag dessutom. Det är då att det sätts som ett till, liksom.
Jag vet inte riktigt vad jag skulle gjort utan mina Norrlandsjägare och Amos. De har verkligen lyckats hjälpa mig att hålla den här linjen alltså. Mm. Men mina original Norrlandsjägare är ju dessvärre utslagna. Mycket om och men. Men värst var han är fixerad vid att allt tillgängligt eldunderstöd säger jag bara. Jag har inte för avsikt att låta dig stanna i det där huset. Det vet du va? Där kom napalmplanet och för en gång skulle vara inte beredd på det. Det var faktiskt lite surt, men smällar man får ta. Det här var verkligen danger close, alltså. Bara en så snabb fråga. Jag lyssnar. Det ändrar ingenting nu. Yes. Men om mina kanonvagnar träffade, raketer träffade Norrlandsjägarna, tog de några förluster där? Jag har inga Norrlandsjägare kvar så jag kan inte svara på den frågan. Var lilla gruppen som gömde sig där nu var? Raketer är generellt rätt okej mot infanteri. Även i byggnader? Även i byggnader. Det var det jag inte visste om man hade en uttalet effekt.
Alltså när Thompson killar är ju i alla fall bra på att dö. Ja. Var han verkligen tvungen att försöka spärra av min väg med ännu fler av de där infernaliska, idiotiska sakerna? Ja. Varför har mina fen... Ah, därför har mina Fenix inte laddats om. Det var dåliga nyheter, om vi säger så. Du gör faktiskt ett riktigt bra jobb där med att spärra av mina förstärkningar. Framförallt eftersom de kommer från en för dig oväntad plats. Problemet det är att vad jag kan se så har du bara en grupp elitinfanteri. Vilket gör att det är de som blir min omedelbara prioritet. Bra jobbat med kontrabatterielden också. Men dessvärre kände jag att jag var tvungen att plocka in lite fler kulsprutor för... Visst du att mina båt 35-poängs helikopter har spreda robotar? Ja, jag är medveten om att de har det. Jag tycker det är roligt. Japp. Fast det är mycket roligare att nordkoreanerna har en stridsvagn som har det, om jag ska vara helt ärlig. Jo, det är faktiskt rätt kul. Jag har prövat dem. Man får visserligen bara 20 av dem, men det är fantastiskt roligt i alla fall. Ajda. Mina fallskärmsjägare var kanske lite väl exponerade där. Det börjar bli farligt nu! Jag slår den, men jag måste anfalla över det där det är ett sånt himla stort problem. Ja, jag kan faktiskt bara sympatisera med... Med din taktiska situation på den sidan. Visserligen så fungerar napalm rätt bra, men... Hoppas jag kan köra fort, pojkar, annars får ni simma. För att citera Lars Wildereng, fucking jävla kuk Normandie. Och en slang kan ner. Ah, typiskt, jag fick inte den andra, vilket gör att hela ramsan inte riktigt fungerar lika väl. Det börjar bli farligt nu! Alltså, hur många av dem där har du? Jag vet att du antagligen tänker samma sak om flertalet av mina påhitt, men...
Ja. Nåväl, de överlevde i alla fall att komma över floden. Alltid något. Men, vad fan alltså? Broken arrow! Broken arrow! Har du inte skjutit ner de där jävlarna? Nej, det har du inte. Gratulerar farbror. Förmåg att flyga rakt igenom hela roboten. Oh! Den där bron borde egentligen ha försvunnit, men... Faktum är att jag har fortfarande... Jag tappade en patten på den fallet. Jag tror du missade bron. Jag tror att jag missade väldigt mycket där. Men jag vann i alla fall. Nordbat has become victorious! Jo. Farbror. Men dels lyckas jag aldrig plocka den där stridsvagnen 103 som gömde sig i staden. Jag hade ingen 103. Jag har inga 103 alls i det här däcket. Det är baserat på... Stabsvagn någonting. Ah, du menar den, ja. Jag lyckades aldrig plocka den. När jag väl gjorde den så skulle jag bara parkerade på alla sina floder. Och det var ju mitt största... Den där floden är ett sånt stort problem. Ja, men alltså, den här kartan är ju egentligen en förminskad 2v2-karta. Och det skapar problem. Därför att egentligen så är ju faktiskt tänkt att du ska vara att flera spelare, varav åtminstone en, kan använda Marine eller Airborne decks. Liksom. Den är inte gjord för en versus en. Inte egentligen. Nej. Någon sak som jag kände var lite irriterande där var min brist på napalmvagnar och pionjärer samt att jag verkligen saknar de ryska 120 mm motorcarriers. Jo, jag kan tänka mig det. Den är jättedålig mot infanterister i skog eller i byggnader, därför att infanteristerna kan verkligen bara ställa sig i ett annat hus och så missar de alla mordskotten. Men de kan deploya en ganska imponerande salva rök hyfsat avstånd på typ några sekunder. Framförallt så kan man fyra av en matreserva rök och sen droppa en till innan den första har blåst iväg. Man kan ett batteri kan lägga en ganska imponerande rök salva. Ja, jag kan förstå det, därför att vad jag saknade mest i den här matchen, det var ju mina AJS 37 år. Jag lever och dör med dem i princip. Det är ett sinnessjukt beroende. På den officiella subredditen har jag som tag AGS Abuser. Och det stämmer verkligen. Så det är verkligen trevligt att vara beroende av annat flyg. Därför att du vet bäst av alla att min taktik, det är 90-40s och det är AJS 37 år, och det här däcket har inget av det. Den har PBV 302 år, men that's it, liksom. Jag har lekt lite med mina hjältsins hjältar. Som är mitt 90-tals sovjetdäck, och det är också väldigt kul att spela med. Jo, men alltså att spela modern Sovjet är också lite intressant, för att då blir det lite mer Blue Four-aktigt över det hela. Ja, du får ju tillgång till T-90, så du får ju tillgång till liksom lite annat roligt. Fortfarande kul, det är bara Nordkorea som kan ha T-90. Sovjeterna har T-72BU, vilket är den gamla designeringen för T-90. Det är ändå rätt roligt faktiskt. Å andra sidan, Nordkorea har ju en 3000 kilos bomb. Nej, den är väl bara 1,5. Nej, den är 3 ton.
Är det den som fälls av H5-man då eller? Ja. Alltså H5-man är verkligen, om den, man får bara en dessutom, vilket gör det hela så jävla mycket roligare. Ja. Men när den kommer fram, då massakrerar den allt. Jag struntar i vad det är på marken, det försvinner. Enda problemet, den här bomben är ju inte speciellt träffsäker, så jag har haft multiplayer-matcher då någon idiot, som vi spelade Sydkorea mot Nordkorea, då någon idiot kallade in den som närunderstöd och lyckades slå ut i princip 4 grupper eget infanteri. Det är bara det, Nordkorea, hejsan, jag har 8 till. Mera bäst på det. Precis. Men good game i alla fall. Yes.